Tjena, jag är vuxen mannen, flockar, eller 20 under 20. Just det. Nu eller gör min egen YouTube-kanal, video, filmer, eller 20 under 20. Just det, nu jag ska köra en ny låt, just det. Nu det här på min nya, som jag har skickat till mig själv. Det här låten som heter Fri låt, det är... Artisten heter William Segerdahl. Ja, jag ska köra om i Folkisfestivalen. Ja, för i nästa år, 2021. Ja. Nu ska jag köra... Jo, det är en vlogg om min nya låt till Folkisfestivalen för i nästa år. 2021. Ja. Nej, fel. Ja, det var... Det var nästa år, ja. I startar år, det är Fri med William Segerdahl. Ja. Den nästa år, 2021, ska jag köra om det här ny låt. Ja. Jag kan. Jag kan. Dansa den. Jag ska dansa den. Låten. Ja. Men nu ska jag göra annat bra. För i min rösten. Ja. Jag kan. Det här låten är svensk låt. Jag kan sjunga på den låten med det här, mina stora örluval. Ja. Jag ska sjunga den låten. Jag ska göra dessa på min egen röst låt. Det här låten. Ja. Nu ska jag sätta på den. Ja. Nu spelar jag upp. Sätter vi igång låt. Just nu. Så. Vi får en annan bra för dig. Tack mamma, du med tärnat. Jag märker tärnat. Sa du, man ska bara om. En tid till, kanske någon gång. Men det finns någon gång. Så jag bara, man tycker pengar, tänker det med. Jag tar och sen möter jag mig, känner mig fri nu. Jag klappar och tänker till det box med du. Jag glömmer vad jag ska med sig med när jag är fri nu. Jag glömmer vad jag ska till det box med du. Jag glömmer att se fri mig igen nu. Men jag är där för att sin oss. Tövlar om att tänka på taket. Så blir det taket. Ja,
inte vara. Jag tänker på den är med. Men jag tar. Och sen bara känner mig fri. Nej. Jag glömde att jag gjorde box. Men du. Jag till mig så kommer jag känna mig fri. Nej. Jag kommer att jag gjorde box. Men du. Jag kommer att jag följer igen. Nej. Jag vill inte ut i dig. Jag kommer bara utan mig. För som är fri. För som är fri. Jag känner mig fri. Nu. Jag glömde att du var en box. Men du. Jag tänker så bäst när man är fri nu. Jag kommer tömma summa tårna box. Men du. Jag kommer följa med den här. Nu. Sen man är fri. Sen man är fri. Släpp mig fri. Det är min egen röst. Låt jag. Ja. Nu är det klart. Ja. Det är för nästa år. Det här låt. Ja. Ändå. Just nu är det 20 under 20 nu. Ja. Jag ska köra bägge två låt. Ja. För här året. Det är 20 under 20. Den här låten. Ja. Och nästa år också. Ja. Nu är det nästa video låt. Nu kommer två del låt nu. Ja. Så. Vi ses i nästa video. Missa inte ni. Nej. Så.